Slutar du aldrig att fråga? Nej. Jag slutar aldrig. Och till sitter herran, han är ganska fjärran. Men din broder Satan möter du på gatan. Vad har du gjort av min fru? Sommaren är förstås bättre än vintern. För på sommaren slipper man frysa. Men våren är det allra bästa. Då är det där blåturas fiskgeneral! Akta dig så inte lägger dig på käften. Så att du inte ens kan göra dina konster för turkar och kannibaler. Pesten, den svarta döden, hemsökte Europa vid mitten av 1300-talet. Den härjar också i Sverige när riddaren Antonius Block är på hemväg från ett korståg. En gång drog han ut till det heliga landet som en trosviss ung krigare. Nu återvänder han, plågad av tvivel och ovisshet. Skulle det inte finnas någon gud? Den tanken är honom outhärdlig. När döden plötsligt står framför honom vill han ha uppskov och lockar döden till ett parti schack. Ty innan han dör vill han ha gjort en enda meningsfull handling. Det får han tillfälle till när slumpen för i hans väg en liten gycklarfamilj som mitt i en värld av lidande och ondska bevarat sin ljusa förtröstan, sin glädje över att leva. Och när schackpartiet lider mot sitt slut slår han omkull pjäserna för att vinna tid. Och för att den lilla familjen ska hinna rädda sig undan döden. Jag vaknar.